Så de här två herrarna är väl inte nöjd. Men det ska Brinken vara. Va? Hur gjorde han? Jag kom och plikta honom så har det på kameran. Hörru. Vad gör han då? Han pratar på telefon, det är plikt. Ja, jag ska filma. Slår nu då, Rutt. Lite kort. Är det här plikt? Det är plikt. Okej. Då har vi bildbevis. Jaså, jaha. Du är pliktad. Jag har det på kameran. Där är han. Swansea. Oj. Och Swan kom inte in.